Queens and Kings, och välkomna till en ny video. Idag ska vi unboxa mitt Nintendo som jag har köpt, och det är gammalt om ni undrar, som ni ser på bilden nu. Men då kör vi. What's up, Queens and Kings, och välkomna. Som ni såg där i bilden där, så ja, ska vi unboxa min Nintendo. Så då gör vi så att här är en laddare. Jag har inte laddat den för denna är begagnad. Och även jag tror om jag hade köpt den annars, då hade den inte varit laddad. Det brukar inget. Eller jo, testsaken, ja, spelar roll, men ja, det är gammalt. Det är Nintendo 3DS. Där ser ni den. Och det ser ut så här. Här är spelskärmen och här är hem. Och sen knappar. Och sen som ni såg så har jag Thor. Ja. Man ska slåss mot skurkar, tror jag. Vet inte. Iron 2. Det finns en etta då. Iron Man 2 till och med. Då ska man slåss också mot en monster och så. Och sen Super Smash Bros. Bros. Från, ja, till Nintendo det här då. Ja. Då ska man slåss lite där också, men det nog ser roligt ut. Och oj, det är instruktioner, men det är inte intressant för er. Så här ser minnen, eller de ut. Det är som att du stoppar in en CD-skiva. Ja. Och så stoppar du in det här bak. Men jag hade tänkt ladda det, så får ni se kanske när det är klarladdad. Och det kan ta ett tag, men då kan man ju få se lite, och då kommer jag unboxa del 2 Nintendo. Så tack för att ni kollade, och ses i nästa video. Hej då!